är inte en fråga om att säga nej och göra saker jobbigt och dyrt, utan det är en utvecklingsfråga som handlar om innovation, använda Sveriges styrka som kunskapsnation när vi bygger ett välfärdssamhälle som verkligen är bra för alla på riktigt. Många andra länder tittar just på hur vi samverkar i miljö- och klimatfrågorna i Sverige mellan det offentliga och det privata. Och de tittar också på hur vi arbetar med cirkulär ekonomi. Vi är bara i början av att prata om cirkulär ekonomi. Det kommer hända otroligt mycket. Voilà! Wow. Cirkulär och biobaserad ekonomi är som ett fundamentet för oss. Vi baserar ju alla våra produkter på förnyelsebara råvara. Redan på mitten av 90-talet så började vi att använda alternativa bränslen. Alltså bränslen som är avfall i andra verksamheter eller från hushållsavfall och så vidare. Varför är den här frågan viktig för er? Den är viktig för oss för att vi på Houdini vill inte skapa sopor. Vi vill göra produkter som går att göra nya produkter av igen. Cirkulär ekonomi och biobaserad ekonomi, det handlar om konkurrenskraft för oss. De produkter som vi tillverkar måste vara konkurrenskraftiga ur ett cirkulärt perspektiv så att våra kunder kan bygga sina varumärken. I ökad utsträckning så vill kunderna ha den här typen av produkter. Man ser det som en av de viktigaste miljöaspekterna. Vi gör undersökningar på olika marknader och vi ser att kunder över hela världen förknippar bra miljöprestanda med resurseffektivitet och återvunnet material. Politiken måste leverera det de lovar. Istället för att leverera utredning efter utredning så måste de leverera långsiktiga spelregler. Så de företag, inklusive Prim, som vill satsa på förnybara lösningar får långsiktiga spelregler och kunna göra de investeringar som behövs för att nå politikens mål. Det första är just besluten. Nu har vi utredningar som gett oss klimatmål och liknande. Bravo, men det är klubbslaget i riksdagen som räknas. Det andra är att se till att det är lönsamt att göra rätt. Politiken har en jättestor uppgift i att snabba upp processerna runt tillstånd. Runt att vi faktiskt får svar på när kan vi ha en ny anläggning i drift. Vad kan ni från regeringen göra för att få ännu mer fart på den cirkulära och biobaserade ekonomin? Vi har alldeles nyligen lanserat ett samverkansprogram som heter Cirkulär och biobaserad ekonomi för att få mer fart. En samverkan mellan regeringen och företag. Jag tror att det mycket handlar om kunskap. Att visa att det här inte bara är smart utan det också är lönsamt. Att få idéerna att verkligen bli också realiserade. Att få strukturer som gör att man kan få kapital för att utveckla nya idéer. Och där jag tror att de här samverkansprogrammen kan bidra till att mötas mellan vad behöver man göra på regelverkssidan eller är det andra saker som behöver åstadkommas för att man ska underlätta för nya material att komma fram. Jag tycker cirkulär ekonomi står för så mycket. Det är liksom att återanvända material, att återvinna material, men det är också att titta på hela ekonomi, hela utmaningen i klimatfråga, livskvalitet och hur man samverkar och gör saker tillsammans.